Vår historia börjar redan 1944 då Hans Dahlstedt lade grunden för företaget Hadak. Fram till 1980-talet utvecklade och producerade Hadak en stor del av de brandklassade skåp som har skyddat handlingar och datamedia i Europa. Två generationer senare, under namnet Secura, har vi kontinuerligt vidgat ramarna för begreppet brand- och stöldskydd. Vi har produkter anpassade för allt ifrån kontor, butik och verkstad till labb, skola och hem. I vårt produktsortiment finns idag tekniker för att skydda både människor och egendom mot brand och olyckor. Det gamla kassaskåpet har helt enkelt utvecklats till moderna helhetslösningar för skydd mot brand och stöld. Vi utvecklar även säkerhetslösningar som gör det möjligt för stöldbegärliga varor att exponeras på bästa sätt i handeln samtidigt som de skyddas mot stöld. Genom åren har vi hjälpt mer än 250 000 kunder att hitta en säker förvaringslösning. Mycket tack vare våra lokala återförsäljare som finns över hela landet. Vi delar gärna med oss av våra erfarenheter av säker förvaring. Kontakta oss så hjälper vi er att hitta den bästa lösningen. Secura.